Hej kära vänner. I vårens föreställningar av La Paloma så kommer jag att spela rollen som Tage. Jag heter Mikael Segerström. Det här är min medspelare. Och du heter vad det var? Jag heter Vera Veljovic. Och jag spelar rollen som Jasmin som ska vårda Tage. Det kommer inte gå så bra. Ja, det får vi se. Premiären 19 april. 19 april. I Jönköping. Ja. Och sen blir det turné. Mm. Så här ser vi ut. Som våra roller. Ja, det ska bli mycket trevligt. Ja, så vi ses. Det gör vi. Hej. Välkomna.